Put salmon under her bed. After her arrest last week. Claim of sexual harassment, but are investigating the matter. The sheared haircut in her latest mugshot. Hejsan på er och varmt välkomna tillbaka till en ny video och ett nytt true crime-fall. Idag så ska jag prata om ett så sjukt intressant fall. Vi ska prata om en kändis eller en skådespelerska som var superpopulär för ett par år sedan. Hon var en av mina favoritskådisar. Jag älskar fortfarande att kolla på allt hon har varit med i. Men tyvärr så gick det lite ut för henne, som det gjorde vi väldigt många andra, speciellt på den här tiden. Och ja, som ni kanske har förstått så ska vi prata om Amanda Bynes. Och det är även ett förslag som jag har fått utav er så många gånger. Så jag hoppas att ni är taggade på att djupdyka in i det här fallet. En liten disclaimer innan så vill jag bara säga att jag har försökt att samla så mycket information som jag kan om det här fallet. Men finns inte en jättetydlig tidslinje, eftersom att det bara är den här människans liv som jag försöker liksom berätta om och förklara vad det var som hände och hur allting har utspelat sig. Så med det sagt så jag har en fucking spindel som promenerar på min sminkväska, nice. Men med det sagt så ska vi hoppa in i dagens video. Amanda Bynes föddes den 3 april år 1986 i Thousand Oaks i Kalifornien. Och hon hade två föräldrar vid namn Lynn och Rick, eller Richard. Och sen så hade hon även två stycken syskon, en bror och en syster. Amanda var dock den yngsta utav hela systerskalan, så ja, jag är själv, eller jag är inte yngst nu är jag mitten barnet, men jag kommer ihåg när jag var yngst. Och men jag blev ganska bortskämd av mina barn och jag var en väldigt... Jag var en liten teaterapa, en lustigkurre. Jag ville alltid sätta på shower för mina föräldrar. Och det var exakt så som Amanda var också. Hennes pappa hade tidigare jobbat inom komedi och tyckte att sånt var väldigt kul, som vi de flesta gör. Så han började märka väldigt tidigt att Amanda verkligen hade en talang för komedi. Hon fick alltid folk att skratta runt omkring sig. Och han såg att hon faktiskt hade potential till att kanske bli en stand-up-komiker eller en skådespelerska. Hennes föräldrar jobbade som tandläkare, så hon hade en väldigt vanlig familj. Ingen av dem var i showbiz eller någonting. Men de märkte att hon hade väldigt mycket talang för skådespeleri. Så de började sätta henne i skådespelerikurser och i teater. Hon var med i massa pjäser. Och till slut så blev hon faktiskt scoutad av en person från Nickelodeon som ville att hon skulle börja vara med i Nickelodeon. Och ni kan ju tänka er vilken dröm det var för lilla Amanda som skulle få börja synas på Nickelodeon. Och hon var en sån hit. Alla älskade henne där. Och hon var så populär att hon till och med fick sin egna show, som de döpte till The Amanda Show, såklart. Så på Nickelodeon var hon känd som den här lilla roliga quirky tjejen. Hon kanske inte var känd som den snygga heta girl next door, utan hon var liksom den roliga Amanda. Och hon fick ofta väldigt mycket kommentarer om att hon var superrolig och superduktig, men också om hennes utseende, som man alltid måste poängtera. Och folk sa ofta att hon hade väldigt stora liksom runda kinder, vilket hon har, men det är supervackert och det är det som gör Amanda till Amanda. Och alla människor har olika ansiktsformer och hon hade en så vacker ansiktsform. Men såklart så tog hon till sig det här och internaliserade att folk sa att hon hade runda kinder som om det vore något negativt. Och det var någonting som hon mådde väldigt dåligt av, och redan där så började hon se tecken på kroppsdysmorfobi. Så hon var på Nickelodeon ett bra tag, men sen bestämde hon sig för att lämna Nickelodeon när hon blev lite äldre för att försöka gå ut och göra riktiga filmer, liksom större filmer. Och det var mer passande när hon hade blivit äldre, att hon skulle få sina egna roller och inte vara med i barnprogram längre. Det gick jättebra för henne, som ni nog kan tänka er. Hon var med i en film som heter Big Fat Liar, där hon fick en väldigt stor roll. Och hon var också med i What a Girl Needs, som var en film som jag älskade som barn. Det handlar om henne som är ute på jakt för att typ hitta sin pappa, och så visar det sig att han är i Storbritannien. Och jag kommer verkligen bara ihåg att jag gillade den filmen. Och som ni nog vet var hon även med i She's the Man, som är en av mina absolut favoritfilmer. Alltså det är en så sjukt bra film. Och där, för er som inte har sett den filmen, gå och kolla på den efter ni har kollat på den här videon. Men hon spelar en
tjej som älskar att spela fotboll, men hennes lag stängs typ ner på hennes skola, så hon blir superledsen och hon har en tvillingbrorsa som är en kille och hon är en tjej. För att inte spoila allting så tar hon i alla fall identiteten av sin brorsa och klär ut sig till hennes brorsa, för att de är ju lika för att de är tvillingar, men han är en kille så hon börjar ha peruk och allting. Och det här är världens roligaste film för människor som kollar på den. Att spela den här rollen var dock väldigt jobbigt för Amanda, för att hon skulle vara en man och hon hade på sig de här manliga outfitsen under hela inspelningen, och sen att se sig själv på TV när hon ser sig själv som en man och hon egentligen är kvinna. För henne var det väldigt jobbigt, vilket jag absolut kan förstå, och speciellt med någon som redan har kroppsdysmorfobi, att sen behöva kolla på sig själv som en kille när man inte identifierar sig som det. Jag förstår att det var väldigt jobbigt för henne. Så She's the Man kom ut år 2004 och blev en superstor hit. Och sen var hon även med i en film som heter Love Wrecked, som jag älskade som barn. Det handlar om två människor som är ute på en öde ö typ. Och den var så bra, jag älskade den. Men det vi vet är att när hon var där, den spelades in på en ö i Karibien om jag inte minns helt fel. Men hon blev magsjuk där, vilket resulterades i att hon gick ner väldigt mycket i vikt. Och det var inte meningen, utan det var bara en direkt biverkning av att hon var sjuk. Men när hon gick ner så himla mycket i vikt så fick hon jättemycket kommentarer ifrån media och hennes egna mamma. Och alla sa att hon aldrig har sett bättre ut nu när hon är så himla smal. Och mind you, Amanda är en väldigt naturligt smal, liksom hennes kroppsbyggnad är smal. Så när hon gick ner så mycket vikt att det verkligen var skadligt och folk sa att hon aldrig varit snyggare, så uppmuntrade det såklart henne till att få en ätstörning, vilket var precis det som hände. Hon kände att folk gillar mig när jag är så här smal, så okej, God forbid att jag går upp i vikt, liksom jag måste hålla mig så här smal. Som många vet så var det väldigt många skådespelare som blev lite, gick lite off the rails, de blev, drack alldeles för mycket och började ta droger, och det var mångas karriärer som typ förstördes utav det. Lindsay Lohan är ett exempel. Det var någonting som väldigt många människor gillade med Amanda, att det kändes som att hon är så känd, hon har varit med i alla de här stora filmerna, men hon är en bra tjej. Hon går inte ut och festar hela tiden, hon tar inte massa droger, utan hon bor med sina föräldrar och är jätte jordnära och gör bara filmer som barn älskar att kolla på. Som jag nämnde så tyckte hon att det var väldigt jobbigt att se sig själv i She's the Man, och det var inte det enda hon tyckte var jobbigt, utan Amanda, som jag nämnde innan, fick ofta de här roliga, att hon var lite liksom quirky, den här lite clown-tjejen som var jätterolig men som inte alltid var den heta, sexiga kärleksintresset. Och det var någonting som Amanda tyckte vart lite jobbigt. Hon ville ha de här sexiga rollerna som Lindsay Lohan fick. Alltså om man jämför Amandas roller, som jag personligen älskar, men hon fick spela den liksom killen som, eller tjejen som klär till kille för att få spela fotboll och är löjlig och stoppar upp tamponger i näsan, medan Lindsay Lohan får spela i Mean Girls där hon är liksom it girl och så vidare. Och det är sorgligt, för att vi alla vet att Lindsay Lohan inte mådde jättebra och att hon hade väldigt mycket problem själv. Så det faktum att Amanda hela tiden jämförde sig med Lindsay och att hon ville vara som henne, tycker jag är väldigt sorgligt, för jag tror att Lindsay själv jämförde sig med Amanda och önskade att hon kanske kunde vara mer så. Amanda blev lite satt i ett fack med alla de rollerna som hon fick. De var ofta väldigt liknande. Som jag nämnde, det var alltid så här familjeroller typ. Under den här perioden, början på 2000-talet, så började det bli jättepopulärt med Adderall, eller Adderall som jag översatte det till på svenska, som är ADHD-medicinen. Och tydligen, som när man tar ADHD-medicin, om man har ADHD, så blir man mer koncentrerad, men det finns också en del biverkningar, bland annat det att man typ förlorar aptiten, vilket kan leda till att man går ner i vikt. Vilket, jag visste inte riktigt om det här. Jag vet att jag har kompisar som har ADHD och som har svårt att, de blir liksom illamående när de äter den, så de får inte så stor aptit. Men jag visste inte att det var liksom en typ viktnedgångspiller på 2000-talet. Men Amanda fick i alla fall höra om det här pillret och hon började fejka symptom till sin doktor om att hon hade ADHD, och väldigt snart därpå så fick hon Adderall utskrivet till henne. Så hon började ta det och det hjälpte henne. Hon kunde hålla sig smal, hon hade ingen aptit, men
Som vi alla förstår är det jätteskadligt att inte äta när kroppen behöver äta. Och speciellt för någon som redan har kroppsdysmorfobi så är det sjukt farligt att börja med sådana beteenden. Och vi kommer prata mer om det längre ner i fallet, min teori på vad det var som hände med henne och så vidare. Det här var runt år 2006 och under den tiden så var det en galen smalhetshets. Inte för att det inte är det nu, jag tycker alltid att det är en smalhetshets, men då var det verkligen helt galet. Folk såg helt anorektiska ut och det var typ det normala. Medan jag känner att vi ändå har blivit lite bättre på att se att så här, okej, nej, det där är att romantisera anorexia, det är inte okej. Amandas karriär gick rakt upp, hon var superduktig, hon var med i jättemycket stora filmer. Men hon började inse att skådespeleri inte var hennes dröm. Hon tyckte det var kul, men det var inte det hon brann för. För att det hon brann för var mode och fashion. Hon skulle pensionera sig från att skådespela och att hon skulle börja typ skapa sin egna fashion line. Och det här gick också väldigt bra för henne till en början. Hon fick faktiskt ett kontrakt där hon skulle få göra en klädlinje. Men tyvärr så hände någonting som gjorde att det här inte blev av. Och det här kontraktet lades ned och hon fick inte skapa någonting. Och det tog väldigt hårt på Amanda, som ni nog kan förstå. Men år 2007 så hände någonting i Hollywood. Och det var att väldigt många skådespelare började bli inlagda på rehab och folk började verkligen se att det här partajandet har gått allt för långt. Och det var många som gjorde lite galna saker under den här tiden. Och samtidigt år 2007 så började faktiskt Amanda synas ute på klubbar allt mer. Paparazzi lyckades liksom ta bilder på henne när hon kom in till klubben och grejer. Och det gjorde väldigt många människor oroliga för att ingen ville att hon skulle sluta upp som Lindsay eller någon av de andra kändisarna som hade gått off the rails. Det var jättemånga kändisar som blev tagna för rattfylleri, vilket är hemskt, det är inte okej. Jag vet inte varför det var någon epidemi av rattfylleri. Så Amanda jobbade väldigt hårt på att försöka typ rebranda sig själv. För som jag nämnt ville hon inte vara den här clownen, som hon obviously inte var, men det var så hon såg sig själv, utan hon ville vara den sexiga it girl. Så hon var faktiskt med i ett magasin år 2009 där hon fotades och såg sjukt sexig och het ut. Men det här gjorde många upprörda för att folk gillade inte att se den här roliga, skojiga tjejen klä sig, eller inte ha kläder på sig alls, och fotas typ naken. Det liksom, folk fick kognitiv dissonans. Det hörde inte ihop med hur de såg Amanda Bynes. Men under den här tiden så hade Amanda blivit väldigt beroende av det här pillret Adderall och tog flera varenda dag, och hon kunde inte ta pillerna varenda dag. När Amanda var 24 år gammal så kom filmen Easy A ut, och jag hoppas att många av er har sett den filmen. Jag älskar den filmen också, den är sjukt bra, och Amanda Bynes, hennes roll i den filmen är så bra. Och personligen så tycker jag verkligen att hon är en så duktig skådespelerska, för att hon kan spela den här roliga, skojiga tjejen som är jättefamiljevänlig, men sen kan hon också spela den här bitchen som hon spelar i Easy A. Så hon fick väldigt mycket beröm för att hon liksom kunde spela så olika. Men däremot när hon själv såg sig i tv-rutan så fick hon panik och började gråta. Hon tyckte att det var jättejobbigt för att hon såg inte sig själv så som hon såg sig själv på tv. Och det här kanske är jättesvårt för folk att förstå. Och det var det här jag sa att jag skulle komma in på lite senare. Med kroppsdysmorfobi. Jag är inte jätteinsatt, men jag själv har haft ätstörningar och anorexia och även blivit diagnostiserad med kroppsdysmorfobi. Så jag vet känslan, sen vet jag inte exakt de speciella termerna eller hur man ska beskriva eller vad det är som händer. Men jag vet känslan av att kolla på mig själv i spegeln, och det jag ser i spegeln är inte så som jag identifierar mig själv i huvudet typ. Vilket har lett till att jag tidigare, nu är det mycket bättre, men när jag var yngre så kunde jag stå i spegeln, se mig själv och få en panikångestattack för att jag fick såna obehagskänslor av att kolla på det jag såg i spegeln, för att det stämde inte överens med vad jag såg i huvudet. Så när Amanda har berättat om att det var så här hon såg sig själv i intervjuer så känner jag verkligen med henne, för att
Kroppsdysmorfobi kan verkligen tas på olika sätt. För mig var det med min kropp, men för Amanda verkar det som att det har mycket att göra med hennes ansikte, från vad jag har förstått. Och det är jättevanligt också att man blir obsessed med ansiktet och att ansiktet ska se ut på ett speciellt sätt. Så jag ska fortsätta prata om det här lite längre ner, men jag förstår att hon kände att hon ville sluta med att skådespela när hon såg sig själv i skärmen, för att det var för jobbigt att se sig själv när det gav henne så mycket ångest. Så efter att ICA kom ut så slutade hon med att skådespela och gick i pension. Men hon var bara 24 år gammal vid det laget, så hon försökte lista ut vad det var hon ville göra. Men det hon gjorde var att hon bara låg hemma om dagarna och tog den här bantningsmedicinen som gjorde att hon inte fick någon aptit. Om man använder Adderall för fel anledningar eller om man tar för mycket, så kan det leda till hallucinationer och psykoser, vilket är en sjukt läskig biverkning. Men år 2012 så var Amanda ute och körde i sin bil, och sen så bestämde hon sig för att ta upp sin telefon och prata i telefonen när hon körde. Och det här såg någon polis, så de stoppade henne och sa att kvinnan, du kan inte prata i telefon medan du kör bil, det är superfarligt. Så hon fick en böter för det här, men ingenting mer hände. Men bara någon månad senare så arresterades hon och blev stoppad igen av polisen, för att då så körde hon väldigt konstigt och de blåste henne och hon hade alkohol i blodet. Så hon blev faktiskt arresterad och tagen till häktet. Men vad jag har förstått så verkar inte så att hon fick några större problem utav det. Hon hade inte i fängelse eller någonting. Men sen ett litet tag efter den händelsen så var hon med i en bilolycka med en annan bil. Och Amandas bil fick inte några skador, men den här andra kvinnans bil fick faktiskt skador till ett värde av 8000 kronor. Och det som är lite sjukt med det här är att Amanda gick ut och pratade med den här kvinnan och allting, och sen så hoppade hon bara in i sin bil och körde därifrån. Utan att liksom säga att hon skulle vänta tills polisen kom och att de skulle fixa det här och att hon skulle hjälpa kvinnan betala alla skador. Men det spelar inte någon roll, för att den här kvinnan hade redan Amandas registreringsnummer och säkert hennes namn och allting. Så det blev hon faktiskt åtalad för. Samma år, 2012 i september, så blev hon arresterad ett flertal gånger för att hon körde full. Vilket är... Så jag hatar att folk kör fulla, för att det kan leda till så mycket skador och att människor dör. På grund av att man sätter sig bakom ratten när man har druckit. Men hon blev i alla fall åtalad för det här och skulle till rättegången för att ställas inför alla hennes åtal. Hon hade även blivit tagen med att hon hade rökt marijuana i bilen, eller liksom från en bong. Vilket är så sjukt korkat. Någon månad efter det så var hon inne i en butik och hon låste in sig i provrummet till den här butiken och var där inne i 2 timmar. Och den här personen som jobbade i butiken försökte knacka på och fråga hur det gick. Men Amanda liksom sa ingenting och hon var där i 2 timmar. Så till slut ringde den här kvinnan polisen, för att hon visste inte vad hon skulle göra. Och paparazzin kom faktiskt till den här butiken, och när Amanda kom ut därifrån så började de filma henne och ta massa bilder, och Amanda fick ett utbrott. Och här ser ni en video från den händelsen. Either way, Amanda, I wish you the best, ma. Hey, for real. Okay, wait. No, I really wish you the best. All right, can I just get one clean frame? You have to delete that one in my face. I need to look beautiful. And it's a bad shot, all right? Please. You look gorgeous. Hold on. Right here. No, come towards me. Stop. No, just walk towards me. Stop. I'm asking you not to. Let go of the camera. Excuse me. Let go of my camera. Please let go of my camera. All right. Can you let go of my camera? Amanda, stop. I'm done. Ow! Ow! Yo, what the hell? Yo, let me go! What the hell's wrong with you? En grej som jag tycker är väldigt viktig att nämna, som kommer tillbaka gång på gång, är att Amanda blir fotad av paparazzin och det är massa nyhetsartiklar som kommer ut om henne. Men hela tiden så twittrar Amanda, för att hon var väldigt aktiv på sin Twitter, som vi kommer gå in mer på. Men hon försökte alltid säga att de här bilderna var fake, det var inte hon. Eller om det var hon så var de helt photoshoppade och hon såg inte ut så. Och så sa hon att alla saker som kom ut om henne, om att hon hade kört full, om att hon hade kört med en bong i handen, om att hon hade varit inlåst i det här provrummet, allt det sa hon inte stämde. Och att alla ljög, att det var helt falskt. Hon var liksom så här: lita inte på det ni ser, det stämmer inte.
Vilket jag tycker är väldigt intressant att hon vågade gå ut och säga sånt när det på riktigt fanns bevis på att hon hade varit ute och liksom det är hennes bild där som paparazzin har tagit, men hon sa nej, det är inte jag. En annan gång så var Amanda inne i ett café där hon satt i caféet ett tag och typ beställde ingenting och sen så gick hon in på toaletten i caféet och var där under en väldigt lång tid. Jag kommer inte ihåg exakt om det var liksom 45 minuter till en timme, men det var mycket längre än vad en normal människa brukar vara inne på ett badrum. Så de som jobbade på caféet gick fram till toaletten och knackade på dörren för att se om hallå, hur går det? För att de behövde stänga. Och de fick inget svar. Och då blev de jätteoroliga och ringde dit polis. Men det var en brandman som kom av någon anledning. Så den här brandmannen började liksom banka på dörren. Fick inget svar. Så då sa han att okej, jag kommer liksom sparka ner dörren nu. För att han trodde ju att det låg en medvetslös människa som kanske hade överdoserat eller tagit självmord eller vad som. Han säger det. Då vaknar Amanda till och säger ja. Ah! Och så kommer hon ut och öppnar dörren och säger att hon sminkade sig. Och det här tycker jag också kommer tillbaka till hennes kroppsdysmorfobi. Att hon sminkade sig. Hon spenderade väldigt mycket tid på att sminka sig. Och det är flera nyhetsartiklar som har kommit ut med att hon har varit med på något träningspass typ. Och sen så har hon bara ställt sig framför spegeln och börjat sminka sig. Eller när hon har synts ute i public så har hon stått och sminkat sig jätteöverdrivet liksom. Och att hon hela tiden behövde toucha upp sitt smink. Och det tycker jag också är ett tydligt tecken på att hon verkligen hade det jobbigt med hennes sjukdom. För att hon behövde hela tiden, det blir liksom som en ritual att hålla på och sminka över det för att inte få obehagskänslor när man kollar sig i spegeln. Som sagt, jag är inte utbildad i det här, men jag träffade en psykolog för mina problem, så nämnde hon att när det kommer till kroppsdysmorfobi i ansiktet så är det jättevanligt att man sminkar sig helt överdrivet. Att det är liksom den formen som ritualen tar sig. Så efter den här händelsen blev Amanda faktiskt droppad av sin agent och sin advokat. Och nu så var hon helt utan hennes karriär. Hon hade ju slutat skådespela, men nu hade verkligen saker börjat gå ut för att hennes agent hade droppat henne och hon hade ingen som kunde försvara henne längre. Hon skaffade Instagram och la ut intressanta bilder där och det var då som människor verkligen började märka att någonting hade hänt med Amanda Bynes, för att hon var bara inte densamma som folk kände igen henne som. Och under den här tiden så bodde hon i New York och hon hade en lägenhet där, men de som bodde med henne, de andra människorna som bodde i lägenhetshuset, tyckte inte om Amanda för att hon betedde sig konstigt enligt dem. Hon brukade alltid röka grönt där inne så det luktade väldigt mycket och sen så lämnade hon alltid dörren öppen till sin lägenhet, vilket är väldigt farligt. Det borde hon inte göra. Till slut så blev hon faktiskt vräkt från den här lägenheten för att de som ägde den fick så mycket problem på grund av att Amanda bodde där. Så då började hon faktiskt bo på massa hotell istället. Och det är en väldigt specifik händelse som hände en utav nätterna på det här hotellet. Och det var att polisen blev uppringd till hennes hotellrum för att hon höll på att röka grönt och det luktade en massa. Så polisen kom dit och när de kom dit så kastade hon ut sin bong ifrån fönstret. Från en jättehög våning och det är absolut inte okej. Och hon gjorde det här framför poliserna och de frågade, hallå, vad håller du på med? Du kan döda någon. Så de springer ner och försöker se om någon har skadats, men det verkar inte som att någon hade skadats. Däremot så blev hon åtalad för det här för att hon kunde ha dödat någon. Jag tänkte prata lite mer om den här händelsen när polisen kom till hennes lägenhet, för att hon twittrade ju väldigt mycket skeva saker på hennes Twitter, vilket gjorde att väldigt många människor blev oroliga för henne. Så när folk fick reda på att polisen var på väg dit så twittrade den här Jenny McCarthy: "Police are at Amanda Bynes house, I hope they get her help. Enough of the circus, she needs help." Till vilket hon svarar: "At Jenny McCarthy, you're ugly. Police weren't at my house, old lady. Shut the fuck up. I need help? What are you talking about? Aren't you like 50 years old? I'm 27. You look 80 compared to me. Why are you talking about me?" Så det här ger er en lite bättre bild av hur hon var, hur hon pratade mot människor. Och så fort någon sa minsta lilla negativt om henne så slog hon tillbaka på Twitter. Vilket jag tycker är väldigt komiskt, men också sorgligt att
alla såg det här och att det skedde så himla offentligt. Så hon fick börja bo på andra hotell och det var här som hon började ha på sig olika peruker typ varenda dag. Hon hade blonda peruker, blåa peruker, rosa peruker. Och jag tror också att det var på grund av hennes kroppsdysmorfobi att hon bara var tvungen att liksom dölja sitt riktiga ansikte. För att om hon sätter på sig peruker och massa galet smink och som vi senare kommer komma in på hennes liksom tatueringar i ansiktet. Min teori är att det är ett sätt för henne att dölja typ sitt riktiga utseende. För att hennes riktiga utseende kommer med väldigt mycket ångest och obehagskänslor. Hon började twittra mycket mer under den här perioden och hon berättade att det var jätteviktigt för henne att vara smal, vilket jag redan har pratat om, men det var ett återkommande tema i, ja, men i Amandas liv, att det var jätteviktigt att vara smal, som är en direkt effekt bara av den sociala normen och smalhetshetsen som var när hon var liksom en väldigt ung vuxen och såklart tog hon till sig det som många andra, jag tog till mig. Hennes Twitter blev väldigt känd för att människor började verkligen se att någonting inte var, stod rätt till och det verkade som att hon hade fått någon psykos eller någonting för att hon var helt personlighetsförändrad och det verkade som att hon var hög på droger och hon la upp väldigt intressanta videos som gjorde folk väldigt rädda för hennes hälsa och välmående. En annan gång så försökte hon flyga någonstans, men när hon kom till flygplatsen och behövde visa upp sitt pass så hade hon inte med sig sitt pass och hon hade inte med sig något ID eller någonting. Så hon försökte identifiera sig själv genom att googla sig själv och visa bilder på Google, vilket jag tyckte var en väldigt rolig, ett roligt sätt att identifiera sig själv. Jag önskar att det funkade. Nu kommer vi in på en väldigt intressant händelse, för det är nämligen så att den 23 juli år 2013 så var Amanda i sina föräldrars område. Så hon var där och hon var där med sin hund, för att hon ägde en hund vid den här tiden. Och det verkar som att hon typ försökte sätta eld på typ hennes föräldrars uppfart eller något. Det verkar inte som att hon hade en jättebra relation med sina föräldrar vid det här laget. Men när hon skulle sätta eld på liksom uppfarten så fattade också hennes byxben eld. Så hennes byxben börjar brinna och hon får panik och släpper hunden och hunden får brandskador också. Så självklart springer ju hunden iväg för att hunden är livrädd. Och samtidigt som allt det här händer så liksom springer Amanda runt och hennes ben brinner, eller byxbenet. Och en man vid namn Andrew ser det här från sin bil, så han hoppar ut och försöker hjälpa Amanda. Men hon springer iväg från honom, hon har slängt av sig byxorna vid det här laget och hon springer efter sin hund. Så Andrew ringer ju självklart till polisen för att någon måste ta ut den här elden. Så polisen kommer dit och när de får tag på Amanda, för att hon hade gått in i en bensinmack och typ försökte tvätta av sin hund för hon hade äntligen fått tag på hunden. Men polisen får tag på henne och arresterar henne och åtalar henne för den här elden som hon hade startat. Det var väldigt tydligt att hon inte var sig själv, hennes mentala, hon var inte där liksom i huvudet. Så de kunde inte skicka henne till fängelse eller någonting eller häktet, utan de la istället in henne på ett mentalsjukhus där hon skulle få bli behandlad för sina problem. Och det var under den här perioden som hennes föräldrar också ansökte om ett konservatorskap av Amanda och hennes person, så det var de som skulle liksom ta hand om hennes pengar och allting för att hon ansåg inte vara kapabel till att göra det själv. Och varför det undrar ni säkert, det är ju hennes pengar, varför har inte hon kontroll över sina egna pengar? Jo, för att hon hade en gång 40 miljoner svenska kronor, eller 4 miljoner dollar, och de hade försvunnit väldigt, väldigt snabbt. Hon hade spenderat 1,4 miljoner dollar, alltså 14 miljoner svenska kronor, på bara typ 3 månader, vilket är helt sjukt. Och när folk försökte lista ut liksom vad hon spenderat de här pengarna på, man kunde inte komma fram till vad det var hon hade spenderat det på, för hon hade inte köpt något hus eller liksom köpt något stort, utan hon hade bara spenderat miljontals pengar. Också att hon tog ut 1 miljon kronor i cash under 2 olika tillfällen. Och vi vet inte vart de här pengarna tog vägen. Liksom 1 miljon kronor i cash bara försvann. Jag personligen är inte ett
fan av konservatorskap. Men i det här fallet så tror jag att det var bra att Amanda inte var den som hade hand om hennes egna tillgångar, för att hon var inte i sig själv och hon spenderade pengar som hon sen skulle ångra att hon hade spenderat upp. Så hon bodde i alla fall på det här mentalsjukhuset i flera veckor och hon skickades runt från lite olika, för att det är svindyrt att vara på sådana här sjukhus. Men efter det att hon blev utsläppt därifrån så flyttade hon in och bodde med sina föräldrar under ett tag. Vilket är intressant eftersom att hon typ försökte sätta deras uppfart på eld. När hon flyttade in med sina föräldrar och efter att hon kom ut så verkar det faktiskt som att hon började bo mycket, mycket bättre. Hon slutade twittra så mycket på Instagram, för att jag tror att alla kommer överens om att det är nog bäst att du liksom håller dig borta ifrån Twitter och Instagram, för att hon gjorde väldigt många människor jävligt förbannade med att kalla alla fula och så hela tiden. Så det gick flera månader utan att man hörde så mycket från henne. Det var liksom inte så mycket om henne i media och hon twittrade som sagt inte. Men efter ett halvår av att hon hade legat ganska lågt så kom hon tillbaka till medias intresse. För att i september år 2014 så vart hon arresterad igen för att hon hade kört full. Och hon var ju redan på villkorlig dom. Det var liksom straffet hon fick. Hon var tvungen att skickas till mentalsjukhus och bli behandlad, men hon var också på villkorlig dom. Så eftersom att hon redan var på villkorlig dom såg det verkligen inte bra ut för henne. Och efter den här händelsen så gick det bara ut för igen, för att man ser henne, hon flyttade ut från sina föräldrar verkar det som, och man ser henne på övervakningskameror i ett köpcenter där hon står och juckar på en säkerhetsvakt. Och hon blev även tagen med att hon försökte sno saker från det här köpcentret. Hon började också twittra och sa typ vad som helst när hon kände för det. Hon började komma ut med väldigt seriösa påståenden. Hon sa att hennes pappa hade varit en abuser och försökt att sexuellt ofreda henne. Och det här var ju en väldigt, väldigt stor grej, väldigt stort påstående. Men däremot så kom hennes syskon ut, hon hade ju en brors och en syrra, och de kom ut och sa att det här stämmer absolut inte. Vår pappa är inte en abuser. Och det är väldigt svårt, jag vet inte vad jag själv tror, men jag vet att Amanda inte var liksom mentalt där. Och hon sa massa konstiga saker, så självklart ska man ta ett sånt här påstående väldigt seriöst. Men vi vet att Amanda inte var sig själv, så ja, det är väldigt svårt att avgöra hur man ska tolka hennes påståenden. Men som sagt, hela hennes familj säger att det här inte stämmer. Och Amanda själv kom ut sen och sa att det stämmer inte alls, jag har aldrig sagt att pappa har sexuellt ofredat mig. Och ja, ni ser ju hennes tweets här. Men det är väldigt förvirrande och det är väldigt svårt att hänga med henne och hennes mentala stadie. Under den här perioden betalade hennes föräldrar för olika hotellrum som hon skulle bo i. Men hon ville inte bo där, så hon var typ istället hemlös för att hon vägrade bo på hotellen som hennes föräldrar betalade för henne. Och hon syns sova på massa random liksom platser runt om i New York. Hon började också twittra faktiskt och pratade om sina diagnoser, för tidigare så hade hennes föräldrar sagt att hon typ inte hade några diagnoser och inte var schizofren eller något som många människor misstänkte. Men Amanda själv kom ut och sa att hon visst hade diagnoser. Så hon twittrade liksom uppdateringar hela tiden. Men det faktum att hon själv säger att hon var bipolär och hade manisk personlighetsstörning, så tycker jag faktiskt att det låter mycket mer troligt än att hon inte hade någon diagnos alls. För jag tror inte att hennes beteende går inte att förklara på något annat sätt än en person som har liksom en sjukdom och som kanske inte hade en medicin. Och de här sjukdomarna som hon hade, hade hon ju inte innan, men hon kan mycket väl ha fått de här sjukdomarna från att hon har överdoserat på Adderall eller andra hårda droger, för att vi vet att hon tog andra droger än bara Adderall också. Efter allt det här så gick det faktiskt några år och man hörde inte från Amanda. Men sen runt år 2017 så kom hon faktiskt tillbaka och då så verkade det som att hon mådde bättre igen. Och hon kom ut i en intervju och sa att hon faktiskt ville börja skådespela igen, vilket gjorde väldigt många människor superglada. Men man kunde se att hon absolut hade varit gått igenom väldigt mycket jobbiga saker. I'm going to start acting again. Yes! I was serious, but yeah. I was also on. That was my way of saying like, let's do it, let's man. Do it. Så folk var väldigt hoppfulla om att hon kanske skulle liksom bli normal igen, gå tillbaka till det hon en gång var. Men
all den här pressen som hon kände av att nu vara liksom offentlig igen, för att hon hade varit ganska inkognito i några år. Det varit alldeles för mycket, och det slutade med att hon checkade in sig själv på rehab igen faktiskt. Vilket, good for her. Jag tycker det är jättebra att hon försökte få hjälp för sina problem. För att jag tycker att det är väldigt tydligt att hon har mentala problem av antingen hennes uppväxt, trauma hon har gått igenom, eller alla droger som hon tog som gjorde att hon hamnade i liksom psykos. Och det vet vi mycket, mycket möjligt. Och sen tror jag också hennes kroppsdysmorfobi har påverkat henne sjukt mycket också. Så hon var i alla fall på rehab, och sen när hon kom ut så hade hon faktiskt tatuerat sig i ansiktet. Hon hade gjort ett litet hjärta under ögat, och det här gjorde väldigt mycket människor upprörda, för att folk tyckte att hon hade förstört sitt utseende. Hon såg inte ut som gamla Amanda, och folk bara undrade vad hon höll på med, hur hon kunde göra så. Och där tycker jag, ja absolut, man behöver inte hålla med om hennes val när det kommer till tatueringar i ansiktet, men det är mycket människor som tatuerar sig i ansiktet, varenda rappare, och folk håller inte på att hata på dem. Men den enda anledningen varför folk hatar på Amanda är för att hon såg ut så som normen vill att man ska se ut under en period, och nu så har hon ändrat sitt utseende. Och även om inte du och jag håller med om att vi hade velat göra det på oss själva, så är det inte vi som ska bestämma över hennes utseende. Utan så länge hon är lycklig och ser ut så som hon vill, så är jag jätteglad för henne. Nu, de senaste åren, så har hon faktiskt varit lite mer offentlig. Hon har visats mer på Instagram och på TikTok framförallt, där har jag sett henne. Och nu verkar det som att hon är förlovad till en man vid namn Paul. Och jag tycker faktiskt att han verkar bra för henne. Det verkar som att hon har någon som faktiskt bryr sig om henne och som försöker hjälpa henne. Och det verkar som att hon fortfarande går i terapi och försöker jobba med hennes diagnoser. Paul told me that he stopped taking his medications. I looked at his phone and he was looking at mom and son porn. He vandalized his mom's home. He broke all of her pictures and put salmon under her bed. His behavior is alarming and I'm afraid of what he'll do. I forgot to mention, I found Paul's stash of crack cocaine. He's been using for the past 6 months. He needs serious help. I kicked him out of my house. Okej, så som ni kanske har märkt, så verkar det som att de inte är tillsammans längre. Det verkade som att deras förhållande var lite on and off. Det gick ut med att de var förlovade, och sen gick det ut med att de väntade barn. Och nu så säger hon att det ligger lax under hans mammas säng. Salmon under her bed. Så jag vet inte riktigt hur jag ska tolka det här. Men det verkar i alla fall som att de inte är tillsammans längre. Och om han är en drogmissbrukare och lägger lax under sin mammas säng, så kanske det är för det bästa. Men tolka det som ni vill. Ni hör ju påståendena. De är väldigt obehagliga. Det här är typ all information som jag tänkte prata och berätta om när det kommer till Amanda. Jag har så mycket att säga, och jag har berättat mina åsikter under videons gång. Men som sagt, jag tror att det här är en tjej som råkade ut för Hollywood. Och jag tror många av er vet vad jag menar när jag säger det. Jag tror att hon blev liksom groomad av industrin, och jag tror att hon hade jättemycket trauma. Ni har säkert hört om Dan Schneider och allt det där. Jag valde att inte prata om det i den här videon, men jag tror absolut att hon råkade ut för saker som barn, som kanske ledde till trauma som hon försökte liksom dissociera sig från, vilket kanske är varför hon valde att ta droger och sånt. Och sen så tror jag också bara att hon har mentala problem som hon förtjänar att få hjälp från. Och jag tror att de problemen har kommit i och med drogerna och kanske hennes kroppsdysmorfobi, att hon bara har liksom kommit in i ett stadie av att hon dissocierar sig med hela hennes person som hon brukade vara, och att hon nu är en annan person. Och jag tycker att det är okej också. Jag blir väldigt ledsen när jag ser kommentarer på TikTok om att folk bara, jag är rädd, vem är det här, vad har du gjort med Amanda, och bara, det här kommer ge mig mardrömmar. Sådana där kommentarer skriver folk, och det tycker jag är väldigt taskigt mot henne, för att hon förtjänar så mycket mer kärlek och bara mer empati från människor som försöker hjälpa henne istället för att bara mobba hennes nya utseende. För att det här är en tjej som är sjukt skör, som har gått igenom så mycket. Hon, alltså paparazzin har behandlat henne så dåligt. Alla har varit så taskiga mot henne, skrivit om henne i medier, tagit hennes bilder när det är det värsta som finns för någon som har kroppsdysmorfobi. Alltså om någon hade tagit bilder på mig när jag mådde som absolut sämst och lagt upp det på över hela internet, alltså jag hade fått en hjärtinfarkt. Så mycket panikattacker jag fick när jag bara kollade på mig själv i spegeln. Kan ni tänka er att ha det klistrat över alla nyhetsforum och tidningar? Whenever I see a paparazzi photo,
The majority of the time, I look nothing like myself. I'm talking 16 chins, face looks completely different, and it's an all-around terrifying experience to look myself up online, quite honestly. Like, I'm about to cry just thinking about it. I wanted to post this video so people know that I'm just like you. I want to look my best. Of course, I can take an unflattering shot, but the amount of unflattering shots that I see online, I know that my photos are being photoshopped. I don't look like that in the photos that I take or when I look at myself in the mirror. So that's all I wanted to say. I hope you guys are having a sick day. I love you and I'll talk to you guys soon. Bye! Och jag hoppas att hon kan återhämta sig och att hon är lycklig och mår bra. Det är allt jag kan säga. Men mina kära vänner, det här är faktiskt allting för dagens video. Jag hoppas att ni tyckte om att höra om Amanda Bynes. Jag funderar på att göra en video om Lindsay Lohan i framtiden om det skulle vara intressant. Men med allt det sagt så hoppas jag att ni får en fortsatt underbar dag. Så ses vi snart igen i min nästa video.